blir det nog bra nu. Spaningsdags och sen lunchdags. Ja, två bra presentationer tycker jag. Sen är ju aktieköp en annan fråga. Hur långt har man kommit? Hur många aktier blir det? Och när har man gjort sin sista emission? Men casen var det inget fel på. Den här kallar jag dags för bottenfiske och jag tar ju ganska stora friheter och rör mig brett i de här spaningarna. Huvudkällorna är det jag läser som är svenska, det är Dagens Industri, det är Financial Times och det är lite SVT Nyheter och lite New York Times och lite så här diverse som man plockar upp. Dock inte någon influencerblogg, det är fritt här. Jag hörde en tråkig historia idag när jag åkte hit tidigt på morgonen, så körde de på SVT Nyheter det här att det blir stora köer när de öppnar nya kosmetikabutiker. Det var 11-åringar som köade. De hade ringt mamma och så frågade de reportern, varför fick ni idén till det här då? Ja, det är sociala medier. Ja, vi följer våra influencers så här. Och man ser när de sminkar sig på TikTok och de blir så fina. Vi vill ju också bli fina. Så det är lite så här. Det sorgliga med det är ju, om man ska vara allvarlig, att man duger inte som man är utan man ska göra som influencer 1, 2, 3, 18, 25 för att bli fin. Och smink är ändå bara pengar, men botox till höger och vänster och rumpförstoringar och läppförstoringar är ju även destruktivt. Ett tecken i tiden. De var 11 år, tjejerna. Ja, det är tur inte jag var pappa till just dem. Jag hade väl inte hjälpt med någon föreläsning heller. Lite startkoordinater då sen förra gången. Higher for longer lärde vi oss ju i somras och det försökte ju utan framgång Ilja Batljan och andra fastighetsmagnater lära oss att det här skulle snart blåsta över, men i somras kom Higher for longer och sen så jobbade vi oss ner i sentiment. Nu är ju det här spesat. Riksbanken avvaktade, vi ligger kvar på 4%. Och nu är det ju en dragkamp där Riksbankens jobb är att skrämma fram en halvdålig konjunktur, så att det är ju ingen som tror på dem. Annars så ECB gör precis på samma sätt och jag såg OECD säger ju att räntenivån ska vara kvar i Europa och i USA hela 2024. Men marknaden diskonterar ju snabbare nedgångar, så det som går att konstatera här att nu betyder inflationssiffrorna mycket. Vi återkommer till det. Som ni märkte idag på att säga, så rullar aktieemissionerna igång igen. Det har ju varit, bolagen var livrädda i september och oktober och problemet är ju, ett ganska stort problem är ju att man inte litar på sina aktieägare utan man kör garanter, man kör stora rabatter, höga ersättningar till garanter och det blir blodbad. Så mer än någonsin har det gällt att undvika bolag allt för tidigt i cykeln och gärna hitta när de är nästan klara. Då har de däremot blivit billiga och ganska färdiga. Sen är det bara för att de får iväg några fakturer är ju inte framtiden en hockeystick utan det kan också vara en sån här asketisk tillvaro runt nollan. Så det är inte lätt. Sen har det verkar ju som marknaden kommer till liv igen i alla fall. Och apropå marknaden så har det kommit ut ganska mycket om att, alltså det är ju stor skillnad nu, småbolagen är ju slaktade i år. De stora bolagen har gått ganska bra tack vare svaga kronan. Sen om man tror på att det här
jämnar ut sig över tiden så kan det ju vara ett läge nu där man tycker att de stora bolagen har gått klart och då får man leta längre ut på riskkurvan som det heter, som är de mindre bolagen. Sen är det klart att med de emissionsmodeller som finns så är det lite i form av pressmeddelanden som hjälper när man ger ut 5 nya aktier på en gammal och när man sätter olika rabatter och villkor. Det blir ett jättetryck på aktien. Och om inte aktieägarna vill sopa upp de nya aktierna så ska någon annan göra det och då blir det billigt. Men när det kommer riktiga nyheter nu så då blir det åka av. Det är ju flera bolag som har gått 100 och 200% också när de får till någonting. Så det är ju rädsla och girighet. Och girigbuken är också stark och börjar resa sig nu. Sen gäller det väl att känna igen de riktiga pressmeddelandena och inte bara bruset. Nyhetssvepet med ovanligt friska tag. Jag börjar här. Denna tuffa krögare i Helsingborg har gått ihop med andra krögare och tar krafttag mot partyknarket. Det här är några bilder på varför Sverige är de kriminellas och de kriminella nätverkens paradis. Det första är, om man räknar på vad marknaden för olika knark, olika illegala droger är i Sverige, så är den ju större än starköl. Och det måste vara att våra ungdomar, som vi är föräldrar till i denna lokal, känner många som lägger mycket pengar på droger. De är partyknarkare och om man tittar på 15 till 35 så måste det vara en icke liten andel som lägger över 1000 kronor i månaden och många lägger 10 000 i månaden. Det går inte ihop annars. Och det kan man ju fundera på. Jag har själv suttit med någon boyfriend som figurerade, inte i min familj men närstående. Drogliberal och påpekar ju med rätta att ni dricker ju alkohol. Det här är svagare än det och varför ska jag inte bry mig om det? Men problemet är att man gynnar nätverken. Så det här är ju bra. Men inte bara det. Varför är vi de kriminella nätverkens paradis? Allt finns i Sverige. Det finns tillgång till en stor mängd unga män som är lite vilsna och som har dåligt det som heter konsekvenstänk som går att övertyga till att vara runners och utföra de här tjänsterna. Det finns gott om partyknarkare som har ganska lätt att snabbt få swishat pengar från föräldrarna och som handlar och som bygger den marknaden. Vi har också, får vi nog skriva in nu, den här privatiseringen av vården. Den är lite enkelt och snabbt utförd. Så kan ju ett kriminellt nätverk tillhandahålla ett HVB-hem, få bra betalt för att ta hand om någon som det är öppet mål på att göra till sin fotsoldat. Allt det här är ju också i drift och sammantaget synes det mig att vi har byggt ett system som är svårslaget i andra länder, utan tillgången på de här unga männen, privata välfärdstjänster och skolor, annat, öppenheten i samhället, bilstölder. Jag har en kompis som hade en fin BMW-kombi, men den stod i Aspudden på andra våningen på ett garage och de började hämta delar. Och då vet de att det står en BMW 5 där, 5-serien. De tog hela instrumentpanelen, 2 andra grejer, sen fick han sälja bilen. De bara hämtar grejerna och vi har ju också ett bra nätverk i andra änden där det går att efterlysa en del. Jag skulle inte bli förvånad om det dök upp, jag ska inte peka ut en hel bransch, men begagnade bildelar där man kan beställa och man vet var det står en bil som har den delen. Det är lite, om det tar en halvtimme att hämta en instrumentpanel och den kostar 30 000 på BMW så
fanns det en i Aspudden. Så att på så många sätt skårar vi högt här. Och nu har vi problem. Jag läser även Financial Times och den här dök upp bara för någon vecka sedan. Gang crisis shaking Sweden. Det är alltid spännande att se. Financial Times är en engelsk tidning men den ägs nu av japanska Nikkei. Men de fortfarande håller den engelska fanan högt. Och det här var en lång genomgång. De hade det här. Så här är assault by firearm. Inte riktigt som man kan tro. Polen, Rumänien, Ungern, Slovakien. Jag vet inte om de rapporterar dåligt, men vi är där. Kroatien är tvåa. En enda liten ö slår oss tydligen som inte är med i de här staplarna. Det är Malta. Annars så ligger vi högt. Sen är det klart att våldet i samhället är mer än skjutningar. Men det här har man noterat och jag ska komma till 2 spaningar om artikeln. De har gjort en ganska bra genomgång och journalisterna intervjuade folk i Sverige. Då pekar ju högermänniskor i Sverige på den höga okontrollerade invandringen som vi har haft sedan ett antal år som vi nu har slutat med. Och vänster i Sverige pekar istället på en bristande integration, så att säga, att vi inte har sagt tillräckligt med resurser. Sen är båda sidor ense om att vi har misslyckats med integrationen. Sen kommer jag till nästa, det som är lite spännande just med Financial Times står där. Det finns kommentarsfält. Och det är ju folk, inte helt olika, flera av oss. Man tycker man vet saker, man kan skriva saker och man kan debattera, men det är ganska roligt att se. Och nummer 1, en engagerande artikel på Financial Times har kanske 300 kommentarer. När jag gjorde den här bilden för ett par dagar sedan var det 1000. De har lagt märke till att Sverige har det här problemet. Och i kommentarsfältet framgår att det är trevligt att se ett land som har hävdat moraliskt överhöghet på det sätt Sverige har gjort i 30-40 år falla från sina höjder. Och så gick det för oss. Dock kämpar ju flera av våra politiker och andra emot det, men bilden utomlands är den. Så det var lite om det här problemet. Och det är ju inte bara knark, det är en liten del av nätverken. Alltså om knark är 15 till 25 miljarder så är välfärdsbedrägerier, bilstölder, även de här jättetrista med trafficking och så. Det finns en hel palett här. Och det finns en rekryteringsbas. Allt finns i Sverige. Ja, lite deppigt. Men nu har vi i alla fall lyft locket på denna maskburk och vi får se hur det går. Vi byter ämne till Thedéen och framförallt hans företrädare Ingves. Det är lite extra intressant nu. Bilden kommer ju fram. Mer och mer ser man att man kallar perioden med Ingves fram till att han slutade som en extrem politik. Minusränta rakt in i högkonjunktur, köpa bostadsobligationer, släng på pinnar på brasan. Alltså att han har motverkat stabilitet. Det jag tycker är ganska allvarligt är att 2013 hade Stefan Ingves en idé, nämligen att någon, jag tror han tänkte på sig själv, men han sa att vi ska göra en supermyndighet. Vi ska slå ihop Finansinspektionen och Riksbanken. Så det fick nu inte Stefan Ingves utan han fick Riksbanken. Så frågan är om han bara tittade på sitt mål eller om han hämnades eller vad han gjorde. Men nu har vi ju, det ingår även en uppstädning i det som är nu i Sverige. Men det har inte varit så lätt för herr Thedéen. Och apropå räntor och inflation. Goda nyheter rakt över sedan några veckor. USA-räntan toppade ju bara för någon månad sedan i
över 5% på 10-åringen och vi gjorde ett par vändor över 3%. Men nu är det ner. Svensk 10-åring är ner i 2,54. Och USA de jobbar ju på en högre inflation och högre räntenivå, men deras 10-åring har också gått ner en halv procentenhet. Men det här blir ju åka av. Den gula eller orangea där är OMXS30, så man ser ju hur den är ändå är en invertering av räntekurvan och här ser vi hur index, det är de 30 största där då, går upp när räntan går ner. Den där kom igår. Jag vet inte varför vi är så sega med vår inflation när hela eurozonen kan räkna ut sin novembersiffra. Det måste vara någon form av snabbsiffra. Men 2,4% är en riktigt bra siffra för Europa och långt under vad man väntar sig, och även förra månaden som var 2,9%. Så det där var ganska bra. Så nu kommer ju den här dragkampen där riksbankerna vill skrämma fram en lågkonjunktur. Och även att vi ska tro att räntorna är höga. Marknaden misstror ju det här och marknaden diskonterar mycket snabbare sänkningar än vad man själv beskriver. OECD, samma sak. Den här också gårdagen. Så här ser man hur OECD säger att USA kommer att börja sänka från sin nivå 5,25 till 5,5. Ett halvår in i 24 börjar man sänka och man säger att euroområdet ska ligga still hela 2024. Så den som lever får se. Alltså nu har vi särlingen Japan där som är på en annan planet och klarar det ganska bra det också. Och här kommer det vi pratade om lite tidigare under dagen, att när pendeln slår över så här så slår det mer åt risk-on, och riskkurvan består ju av stora, stabila men färdigvärderade bolag på låg risk, och så har vi båda presentationerna idag är ju superhög risk och förhoppningsbolag, så de är längst ut på riskkurvan. Men efter den här ökenvandringen är det en rimlig tanke om världen beter sig som den har gjort tidigare. Att småbolagen kan komma igen och vissa, ja, som sagt, de som börjar leverera får stora belöningar i kursen nu. Minuset är förstås att jag tror inte någon presentatör på Proheringsvar kan påminna mig har börjat visa vinst tidigare än vad de sa. Alla ger en ganska positiv bild och det är ju vd:s roll i de här bolagen. Men varje fördröjning ger mer emissioner som ger lägre kurser. Så det är ju det vi måste lista ut om vi ska tjäna pengar. Det här är också ett tidens tecken. I ett av mina, i det här laget, flera tidigare liv drev ett mobiltjänstbolag och var på mässa bredvid han som det gick bra för, Jonas Telander på Storytel. Han har på så länge med sitt Storytel. Och sen körde man igång och vad sa riskkapitalet till Jonas Telander och Storytel? Kör på, ta hela världen, 25% marknadsandel överallt. Det är ju lite tricky för bokmarknaden är ganska lokal. Vi hade ju bland annat Adlibris här för något år sedan som påpekade det. Men uppdraget från hans storägare och styrelse var kör på, vinn världen, vinsten fixar vi sen. Ja. Det här är lite billigt av efterträdaren till Jonas Telander, men han vill ju säga att han är så duktig nu och han har ett annat uppdrag. Han har uppdraget att snabbare ta Storytel till lönsamhet. Då ska du ju hugga bort de här obskyra marknaderna som är dyrast förstås och dra ner verksamheten för att visa vinst snabbare. Det är inte bara Storytel, det där går ju rakt igenom. Men det är just en sån här sak när allting går i samma takt här så har riskkapitalet har ju svängt från att med stora förluster
ta över världen i alla bolag till att visa lönsamhet snabbare. Och riskkapital finns mycket mindre av nu. Ja, då blir det så här. Så Johannes här, Storytels nya vd, har ju som uttalat jobb att göra det lönsamt. Förra Storytel skulle erövra hela världen, och det är snabbt. Eller så snabbt det går. Nytt ämne igen. Också en kär gammal vän här på ProHearings. Kärnkraft, vindkraft. Nu har man ju börjat räkna, och vad man pekar på här är att nya livslängdsbeskrivningen på kärnkraft, storskalig kärnkraft, alltså 1000 megawatts reaktorer, är ju 70 år. Vilket S och C glömde bort när de röstade för att stänga Ringhals 1 och 2. Då sa Ygeman att det bara är några månader kvar. En av dem var ju lite sprucken, men den andra hade kanske kunnat gå i 30 år. Och då blir kostnaden för det de gjorde något annat. Men vad man tänker på här det är ju två saker. Dels att det blåser, det kommer el, eller det kommer inte el. Det ställer mycket intermittent kraft som vindkraft ställer mycket högre krav på distributionsnätet. Det måste klara och parera alla de här svängningarna. En reaktor bara går, och det gör ju vattenkraft också som dessutom går att reglera. Men distributionen blir dyr och mycket dyrare med vindkraft. Och ju mer vindkraft, desto större krav på distributionen och större krav på balanskraft. Sen är det också det att livslängden är beskriven till 20-25 år. Det vill säga att du behöver under en period av 70 år behöver du uppföra 3 stycken vindkraftparker. Och detta går ju att läsa som fan läser Bibeln och påstå olika saker i olika debatter, och det kommer det att fortsätta med. Men ändå rör sig debatten framåt. Min gamla spaning är ju att de här Tibber-apparna, att en elbil är ett energilager, och blåsiga dagar kommer elen att vara billig om man har timpris. Så man kan lita på att man kommer att kunna ladda sin elbil väldigt billigt om man väljer blåsiga dagar helt enkelt. Och när den nya kraften kommer ju det här att öka. Det är fortfarande, redan idag är det ju så att vindkraften kör ut mer än kärnkraften när det blåser. Sen kan det stå, det finns den här Svenska kraftnäts kontrollrum, kan du söka på Google, där ser man det här i realtid. Nu ser man till exempel Ringhals 4 stängde 2 kronor kilowattimmen, skatt, momsskatten etc. i Stockholm. Och sen tillbaka. Men det här är en ganska, nu är debatten inte helt korkad, utan nu är det riktiga grejer. Ytterligare ett argument också, när vindkraften går för fullt och tittar på kommersiellt så får vi sämre betalt än kärnkraft eller annat vattenkraft. Mycket bra påpekande. Så vad ska de ha betalt? De får ju en hög garantiersättning, men när de producerar finns det redan idag ett elöverskott. Borde de inte ha betalt det är det värt när de tänker leverera det? Eller också får de bygga ett energilager om de vill ha mycket betalt. Då får de leverera när det inte blåser. Lagring kommer att bli jätteviktigt för att... Ja, absolut. För avvecklingskostnader. Det var ju mycket debatt igår. Har det varit ett sånt program om det? Ja, de har tagit upp det. Ja, just det. Ja, absolut. Staten och markägarna får stå för det. Nytt ämne igen. Detta ligger mig riktigt varmt om hjärtat. Under en konsultperiod så fick jag kontakt med en person som uppfann ett diagnossystem som heter Komplett diagnos. Då skulle man på ett systematiserat sätt fråga en patient om symptomen. 1 symptom, 2 symptom, 3 symptom, 4 symptom. Och då kan man, om man har en databas med samtliga kända, jag tror det var omkring 7000 sjukdomar, 25 000 symptombilder. Det är ganska konstant. Men man kan få ut med en dator vad det sannolikt är, men också vad det kan vara. Det kan vara 93% att det är en förkylning och 3% att det är något allvarligt som du dör av. Jag hade det här som ett konsultuppdrag. Och jag tyckte det var en jättebra idé. Ni vet att jag gillar ny teknik. Och jag hade tillgång till ett sjukhus och läkarna
för att fråga dem. Det ingick i uppdraget, så det var ganska kul. Men jag fick en vägg av kritik. Det där går inte. Patienter kan inte beskriva sina symptom. Det där är fel. Det kommer aldrig att fungera. Och då pratade jag med ett riskkapitalbolag inom sjukvård som sa, nej, det är så. Det där går inte. Ni kommer aldrig gå i mål med det, utan ni måste köra vertikalerna, alltså hjärta, lung och ortopedi och så vidare. Psyk. Och systemet dog. Men som en gummiboll kommer detta tillbaka. Nu ska 1177 direkt ta hjälp av AI, och det är ett automatiserat system, vilket är intressant. Du kommer alltså få prata med en AI och berätta om dig själv och din onda fot och din feber och din näsa och dina öron. Så ska det här ge dig lite tips. Men vad säger då specialisterna? Nej. Det är bara vi som kan. När specialister blir utmanade av automatiserade system så är det inte så roligt. Vad säger det om dig som specialist? Så att den mänskliga reaktionen är ju att reagera ganska hårt på det. Har vi någon läkare som vill säga emot mig? Jag kan säga så här då, att de är nog jävligt slöa på husläkarmottagningarna, så att den tjänsten är ju totalt värdelös. De gör ingenting, de har inte styrfart. Det är totalt odugligt, så vad som helst som förbättrar situationen ser jag tacksamt fram emot. The botten is nådd, och det här är i alla fall ett fall framåt. Absolut. Ja. Okay. Det ska bli spännande att se. Visst, övervakningsproblematik. Man kan prata med en läkare och berätta om alla sådana saker, men skriva in det. Det här sparar säkert i en jävla databas. Ja. Tekniken tar ju sådana språng framåt. Vad jag har förstått nu kan AI slänga upp hela webbshoppar. Om du är intresserad av någonting så får du en webbshop, men den finns bara på din dator. Du beställer, de tar pengarna och går vidare till nästa. Så det är klart att det är risker. Jag vet att vår foliehattsprofessor Max Tegmark säger att det är 50% risk att AI utplånar mänskligheten. Och det fick han utrymme för på sommaren också, men vi får se så här. Det här får väl ändå ses som troligen en bra sak. Om det inte hackas av ett kriminellt nätverk och sen alla rekommendationer är att du ska gå till den kliniken där och där. Det kostar visserligen 12 000, men det är bra grejer. Det sa Johannes Alvén redan på 60-talet. Att mänskligheten blir utplånad av det vi idag kallar för AI. Ja. Många religioner som har varit ute på det spåret. Johannes Alvén vet jag vem det var. Ja, men Dubbel Nobelpristagare, han var inte dum. Den här tyckte jag var gullig. Från och med idag är det tillåtet med 40% längre långtradare. De blir 34,5 meter istället för 25,25 på bland annat Stockholm och Göteborg på ett fåtal vägar. Men det här blir ju, bilen drar marginellt mer, 40% mer vikt. Så inga dåliga grejer. Kom idag. Precis. 6:11 i morse. Jag hade redan varit uppe i 1 timme. Jag jobbar ju bara 9 dagar om året också, eller hur? Nej, lite mer. Man ska ju göra ordning i programmet också. Men det här är ett screenshot från våran skärm faktiskt. Och det är ganska bra. Musk var ute. Och han är på en intervju också som ni kan se på SVT. Han sa, ibland så vet man ju exakt vad han ska säga. Jag tror inte på fackföreningar. Sen sitter han där i någon sån här sit-down med någon liten jacka sådär. Lite ser ut som en vanlig kille, och så sa han, det är inte som ni tror. Jag anser att fackföreningarna gräver ner sig i en godsägare kontra, alltså herrefolk kontra undersåtar. Han anser att de bygger på en motsättning, att de där uppe, direktörerna, mot vi som gör jobbet. Alltså facket lever inte utan en motsättning. Och han vill ju då se Tesla som inkluderande, behövs inget fack, vi är framtiden. Sen tror jag LO-borgen visste inte riktigt vad de satte tänderna i. Nu är det här på hans radar.
kompromissen sägs ju vara att ett dotterbolag som inte heter Tesla gör ett kollektivavtal i Sverige. Nu har han bestämt sig. Han offrar hela marknaden. Jag tror inte han går på det heller. Och han gör det lite lugnt sådär. Sen har ju Elon Musk har ganska mycket på fötterna när han ser sig själv som framtiden. Och de här 60-talisterna, 40-talisterna med sitt godsägare och arbetare och herrefolk och undersåtar. Den världen, säger han, är förbi. Så LO-borgen har satt tänderna i något nu och den som lever får se. Jag skulle nog ta ett vad på att det här kommer inte att gå för facket. Jag tror inte de får ett fackanslutet dotterbolag som säger Teslor heller. Nu när det ser ut så här, för nu satt han här och tänkte på det här. Sen tar ju inte han upp bara Sverige utan hela Europa. Men han är så träffsäker när han säger det här. Det byggs en inbyggd motsättning. Det här är från förr. Ja. Det var Elon. Sista. Innan julgröten tränger in i och tar över hjärnkontoret. Titta på den här. Din luriga hjärna. Vetenskapens värld. 2 timslånga avsnitt på SVT. Jag tycker den är jättebra. Och den handlar ju om hur vår hjärna fungerar när vi sköljs över av olika intryck. Nämligen hjärnan väljer åt oss. Och den hjärnan förkortar saker. Och hjärnan ger oss vad den tror att det är. Så det vi ser är inte riktigt sant. Och när du kör bil så får du bara en bråkdel av det som rinner in i ögonen. Så det är väldigt träffande. Jag har också 2 exempel. Jag går på Sats och i ett par av passen är det speglar så man ska se sin vackra kropp då. Eller också man står väldigt långt bakom, många framför. Men då ser man även en klocka. Det är nästan omöjligt att läsa den för klockan är spegelvänd. Men om jag ska se vad klockan är så måste jag medvetet tänka om klockan och komma förbi det som hjärnan ger mig, som är en klocka som är rättvänd, och då blir visarna felvända. Det är väldigt svårt att vinna över den bilden för att min hjärna gör det. Jag har ett annat exempel. Det här är lite busigt, men jag hade förr i tiden ganska många bilar och bodde i stan, och då uppstod en diff mellan de bilar jag hade och den boendeparkering jag hade. Och det var ju svindyrt redan då att stå på gatan, så då tog jag en lapp från någon bil som jag gjorde någonting med och satte i en annan bil. Då stod det var en boendeparkeringstillstånd, men det var ju fel nummer. Tänkte jag, det här kommer inte att gå. Men jag såg bilen, så jag började som lite experiment. Och det gick bra. 1 gång, 2 gånger, 3 gånger, 4 gånger. Och det här var en period på ovanligt lång bilperiod för mig, kanske 6 månader. Ingen lappnisse eller lapplisa tittade någonsin på vilket registreringsnummer det stod på boendeparkeringstillståndet och jämförde med min bil. Därför att man behövde inte det. Man gjorde inte det. Det var en förkortning i hjärnan, så det var ytterligare ett exempel. Och det här är att lära känna sig själv och oss människor. Jäkligt bra. Ja, det är ju så, om inte jag är helt ute och cyklar, att rent fysikaliskt när vi tittar på någonting så är egentligen bilden upp och ner. Hjärnan vänder den rätt. Vi skulle annars gå omkring med allting upp och ner. Ja. Det är himla praktiskt. Det är bra att den gör det. Det är upp och ner på hinnan alltså. Ja, och ställer du upp och ner så justerar han sen. Så det ser ut som det står rätt upp. Nu är det lunch och sen är det jullov. Och researcha bolagen väl. Nästa prioritering är 26 januari 2024 på samma plats. Och ni får gärna mejla och sådär. Så hörs och ses vi.